شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كمي تسانيحكم شالوم جز فشاملين جز فريد ورمير أنا عاكم صلاح الدين مسحاونا سيم كابسي أرجي استوديونا من سينا زلنا Det är Erbrude Saladin med Erbrude Sem från CRG Studio. لوم دمانا زمعالت زخون قال كنكافلينا. Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. لوم نكافولو قال موارستي كريستوس بليو. Och det är Kristi medarvingar. هاليلويا كريستنا كل نجرو نحجوس يودي. Det kristna livet är alltid i glädje. مخنياتو أب كريستنا من أنت حزنوا له أنت بخيلوا النجاريلا. För i det kristna liv det finns ingenting där man sörjer och gråter för. مخنياتو أب لب زيت حسب بعين زيت رأي أب إذن زيت سمع ورشة زورسنا له يودي. Och det är för att det är ett liv där vi har fått vad hjärtat inte har kunnat ana, vad ögat inte har sett, vad örat inte har hört. Det är det ärvingar, det är gåva vi har fått. مالت مس كريستوس ورثنا يزلنا ورشة بأمرنا بتأمر حسبنا يزين فلت نجاري. Så det livet vi har fått i Kristus, det är ett liv vi aldrig kunnat ana. That's why أمنا كريستنا هيوتنا لايفنا enjoy كنجبرو بكريستوس كل جزء نحجوس يقبلنا. Och det är därför vi behöver alltid glädja oss i vårt kristna liv. بكريستوس من نحزنو نجاري لا. Det finns ingenting vi sörjer i när vi är i Kristus. مصحف قدوس رومية معرف شو مونته. I Romarbrevet kapitel 8, تقصي 10 vers 17. ولود كاب كنا ورست دما إنا نأملاخ ورستو نكريستوس موارست إنا مسؤ حسار مكرا أنت تسجبناس مسؤ دما كنكبر إنا. Och det står så här: och är vi barn så är vi också med ärvingar, Guds ärvingar och Kristi medärvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också förhärligas med honom. واو ريخو مصحف قدوس ولود كاب كنا سي ورست دما إنا يلو. Guds ord säger, är vi barn så är vi också ärvingar. مخنياتو ولود كاب تحد ناي منتاي مسل الله وانتيلكم ناي ورشا مسل الله. Och det är för ett barn har alltid en garanti där att den är ärvingar till sin. جن اتورست مخانا يكونن زغرم. Och det är inte det som att vi är ärvingar som är unikt. نمن موارست مخانا يزغر. Det är att vem är vi med ärvingar med? نمن كم زورسنا يزغر. Vem vi har medärvt med, det är det som är fascinerande. جزا وريسكم ما يكونن دبلنا دلو. Det står inte att ni har fått ett hus som arv. تكالات وريسكم ما يكونن دبلنا دلو. Det står inte att ni har fått saker till arv. نتي ناي كل أمدر زلو حفتي توقعصاري እግዚአብሔር ንዑ وريسكم ما يكون لنا مصحف قدوس. Det berättar för oss han som styr allt rikedom som finns i världen, han Kristus, det är honom vi är medärvingar till. نأملاخنا وريسنا. Det är Gud vi har ärvt. نكريستوس كأس موارستينا خوينا. Och vi har blivit Kristus medärvingar. إذا مالت أفتناي كريستوس زخونا نجار كلس ناتنا إيمالتي. Så det här betyder allt som är Kristus, det är också vårt. واو. إيماجين جبرو. أبناي كريستوس زبالة كله معرض ناتو يبتصحكم يغتبها لكلهم. Så tänk er en stund det här att ni ska få höra det här att allt som är för Kristi, allt som han har rätt till, att det tillhör er också. ስለዚ ኢየሱስ ነዚ ህይወት እዚ ክገልጾ ከሎ ኣብ ዮሐንስ ምዕራፍ 10 ከምዚ ኢሉሎ ሰራቕ ብጀካ ክሰርቕን ክሓርድን ከጥፍእን ኢሉ ኣይመጽእኒ ኣነ ግና ህይወት ምስ ተረፉ ምእንቲ ክረኽባ እየ ዝመጻኩ ኢሉ abundant life. Så det är därför när Jesus skulle förklara det här livet, han sa så här i Johannes evangeliet kapitel 10, vers 10. Tjuven kommer bara för att stjäla och slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv i överflöd. واو ريخم ኢየሱስ ክርስቶስ እቲ ዝበና ህይወት እንታይ ዓይነት ህይወት ምዃኑ ይፈልጦ ስለዝነበረ ዘትረፍረፈ ህይወት ኢሉ. Eftersom Jesus visste vilket liv han skulle ge oss, han sa det här att det är liv och liv i överflöd. ምኽንያቱ ንዑ መዋርስቱ ክገብረና ይመጽ. Och det är för att han kom för att göra oss medärvingar med honom. ስለዚ እሱ ዝወረሶ ወሪስና ኢና. Så allt som han har ärvt så har vi också ärvt. ስለዚ እዩ ናቱ ጥበብና እዩ. Därför hans vishet är vårt vishet. ናቱ ህይወትና እዩ. Hans liv är vårt liv. ምኽንያቱ ናቱ ዘበለ ናትና ኮይኑ. Och det är för att allt som är hans har blivit vårt. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 1 ካብ ጥቕሲ 30 ክሳብ 31 Därför i första Korinthierbrevet kapitel 1 vers 30-31 ግና እቲ ጽሑፍ ዝምካሕ ብእግዚአብሔር ይመካሕ ዝብሎ ምእንቲ ክፍጸም ንስኻትኩም ካብኡ ካብቲ ካብ ኣምላኽ ንጥበብ ንጽድቂ ንመቕዳስ ምድሓን ዝኾነልና ክርስቶስ ኢየሱስ ኢኹም. Det står så här: tack vare honom är ni i Kristus Jesus.
För oss har han blivit vishet från Gud, rättfärdighet, helgelse och återlösning. För att det ska bli som det står skrivet, den som berömmer sig ska berömma sig av Herren. ሪኢኹም ክርስቶስ ንዓና ጥበብና ኮይኑ እዩ ጽድቅና ኮይኑ እዩ ቅድስናና ኮይኑ እዩ ህይወትና ኮይኑ እዩ that's why ናቱ ዘበለ ናትና እዩ Och därför har Kristus blivit vår vishet, han har blivit vår rättfärdighet, vår helgelse och vår återlösning. Så hans liv har blivit vårt, allt som är hans har blivit vårt. ስለዚ ብክርስቶስ ዘለዓለማዊ ህይወት ከም ዝወረስኩም ፍለጡ Så ni behöver vara medvetna om att genom Kristus har ni ärvt det eviga livet. ብክርስቶስ ንኣምላኽ ከም ዝወረስኩም እመኑ Lita på att genom Kristus har ni ärvt Gud. ስለዚ ንሕና ገንዘብ ኣብ ጁባና ምስ ኣተወ ዘይኮነሲ ቅድሚ ገንዘብ ኣብ ጁባና ምእታው ኩሉ ናትና ሃፋትም ኢና Så vi är redan rika, inte för att vi väntar att pengar ska hamna i vår ficka. Nej, innan att det har kommit, vi vet att vi är rika i Kristus. ምክንያቱ ኣምላኽ ናትና እዩ Och det är för att Gud är vårt. ንስኹም ንክርስቶስ መዋርስቲ ኢኹም Ni är medärvingar till Gud. ንኣምላኽ ድማ ወረስቲ ኢኹም Och ni har fått Gud som arv. ከም ንኣምላኽ ዝወረሰ ኾንኩም ኣብ ህይወት ብትብዓት ተመላለሱ Så lev livet i modighet att ni är medärvingar till Kristus. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är segrare och välsignade. ኣሜን